jo. Han har allt en grabb kan önska sig. Tänk dig själv en sådan tillgång. En kvinnosak, en riktig tjejgrej, som har byggts utav hans killfjong. Och han låter som en kvinna, men han dansar som en man. Han har fått ner, fast man bara gör det lilla. Och PMS och menstruationsbesvär, och till exempel flytningar som luktar illa. Och han låter som en kvinna, men han dansar som en man. Ja, det gör så gott du kan.